Okej. Okay. Nästa så har vi A där. Kom ihåg att vi har I är lika med KX addera med N. Skriv en ekvation för en linje som går genom origo. Det betyder M är lika med 0. Alltså proportionellt betyder det. Så du har bara I är lika med KX. Så K, det spelar ingen roll vilket tal är det, så länge det inte är 0. Den här gången så har vi ja, till exempel 3x, negativ 3x. Eller y är lika med 5x. Oändligt många. Okay. B är parallell med x-axeln, betyder att det k är lika med 0. Så har vi y är lika med 0 multiplicerat med x är därmed m. Så har vi y är lika med m. Så parallell med x-axeln hela tiden är att k är lika med 0. Det låter inte sig. Så ett exempel är ju 10. Y är lika med negativ 3 till exempel. Okay. C har negativ lutning och skär y-axeln i negativ 5. Så m är lika med negativ 5. Så har vi y är lika med kx minus 5. Och k ska vara mindre än 0. Därför är det negativ lutning. Så det spelar ingen roll vilken k vill ni använda. Till exempel negativ x minus 5 till exempel. Eller negativ 5x minus 5. Och de två kan jag ju ge. Men det är oändligt många lösningar också på det.